Hej, det är Dr. Blomkén. Jag är på väg hem nu, nämligen. Jag har precis ritat mig. Jag är på sidan där. Men jag är på väg hem och jag... Ja. Nej, men jag är på väg hem nu faktiskt. Och sen säger jag till er att glöm inte att prenumerera på vår kanal. Och glöm inte det. Och glöm inte att gilla och dela. Gå in på klockan och prenumerera direkt. Så vi syns i nästa video och jag kommer göra en info nästa vecka innan jag åker iväg till Japan. Så syns vi då bland annat. Så glöm inte det. Glöm inte prenumerera. Så det är, glöm inte det. Och vi syns imorgon och torsdag, fredag, lördag, söndag. Faktiskt. Så vi syns då. Så det är, vi syns i nästa video. Så bye.